Hej, Mattias heter jag. Ibland får jag in ett dokument som ser ut så här. Det ser bra ut, allt är säkert rätt och så, men så kan jag tycka att radavstånd och så vidare är lite för stort. Så om jag trycker här uppe på den här visa dölj-knappen och ser att det ser ut som att radavståndet är lite för stort. Det är ett vanligt problem och vill man starta med ett mindre radavstånd redan från början, då föreslår jag att man går upp till formatmallen normal, för det är den som Word startar med för jämna. Jag högerklickar, väljer ändra. Flytta lite. Och här kan jag då välja vad jag vill ha. Jag kanske vill ha en annat teckensnitt. Det vill jag inte ha just nu, utan det ska få vara så här. Nya dokument som baseras på den här mallen. Alltså, det kommer alla nya dokument att vara på det här viset. Ja, de kommer alltså att starta med ett bra radavstånd. Men jag måste ställa in det här radavståndet också. Jag går på format, väljer stycke. Jag brukar ta 0 efter det, alltså en enkelt radavstånd. Okej. Okay. Och sen okej igen. Och då ser vi redan nu att det har tajtats till lite grann. Och nästa gång jag startar Word, då kommer jag att ha ett ganska tajt radavstånd så. Ctrl S för att spara det här. Och sen kan jag testa Ctrl N för att starta en ny. Och då kan vi ju se, nu ser ni att det blir väldigt tajt där. Okej, det var allt för mig. Tack så mycket. Hej då!